Allting blir roligt, bara Christer Sjögren gör det. Lite så verkar produktionen bakom årets Så mycket bättre har resonerat när de satte ihop sina avsnitt. Därför har hela inslag vikts åt rafflande händelser som att Sjögren äter och analyserar en ostmacka, Sjögren köper frukost, Sjögren städar, månar upprepade gånger om sin allt tunnare frisyr, visar upp svågens huggormsbett, samt kommer förvirrat för sent i vräk exportbil, och då har vi inte ens nått fram till sångarens egen dag än. Mönstret kunde inte vara tydligare. TV4 har helt enkelt rollsatt Sjögren som säsongens clown, och bestämt sig för att varje avsnitt ska innehålla ett slags sketch där han kombinerar en trivial vardagssyssla med vad som framstår som en imbecilt ytlig analys, men som i själva verket kanske bara är artigt kallprat. Lägg några snitsiga klipp och rolig musik på det, och du kan lätt få vem som helst att framstå som en lite tafatt och rolig gubbe. Inget fel i det. Och gubben så att säga själv är med på det. Många, i synnerhet manliga tv-profiler, spelar ju gärna på den komiska delen av sina personligheter, och kan leva med det. Både Flora Jonsson och Magnus Uggla har ju exempelvis ett slags medveten distans till sina något excentriska offentliga jag, men Christer Sjögren har gått in i programmet på helt andra premisser. Han vill ju fira sina 50 år som artist, och det på ett värdigt sätt. Han ville prata om sin döda pappa och om kampen mot alkoholen. I avsnitt efter avsnitt tackar han konsekvent nej till alla situationer som placerar honom på osäker mark. Det blev lite olyckligt nonchalant när han därmed nobbade Louise Hofstens viktiga pyssel med käppar. Men när Sjögren även avböjer hårklippning i rutan, samt fåniga huvudbonader, så kan signalerna inte vara tydligare. Han vill inte leka. Han vill jobba, bli en del av den stora mysiga musikfamiljen, och slutligen få ett erkännande. Ur det perspektivet känns TV4s agerande faktiskt rätt nedrigt.